Men vad fan. Om några dagar då kommer en video från när Annie Lööf var här i provköket och lagade mat. Och jag tänker, innan det så behöver vi ha ett litet snack. Och nu tänker ni så här, åh nej, det här kommer bli så här vuxet, tråkigt, SVT-partiledardebatt, ospontant. Men, hear me out. Grejen är så här, i år är det ju valår. Och ska du börja prata politik? Var inte det här en matkanal? Jo, det här är till stora delar en matkanal. Det är också en del teknikkanal. Kolla! Elgato Stream Deck, det här ska vi ha. Ni fattar grejen. Men det är också en sån kanal som handlar om sånt som jag tycker är aktuellt och viktigt. Och politik är ju för många väldigt, väldigt tråkigt. Och det är därför att man inte gör det riktigt roligt. Därmed är det inte sagt att jag är världens största entertainer. Men jag tänker att politik är också... Det är ju allt. Det är ju den här muggen vi håller i, vad den ska kosta. Det är försvaret, det är våran säkerhet. Det är hur vi minskar påverkan på miljön. Hur vi... Vad vi äter, vad vi... Allt! Och framför allt det som har med mat att göra. Och grejen är den att jag stör mig så himla mycket på att man inte låter folk prata till punkt. Att debatten idag blir så himla mycket så här personkritik och att man inte lyssnar på varandra. Jag önskar att det fanns mera tid för folk att liksom höra politikerna prata till punkt. Och förstå någonstans att oavsett vilket parti du representerar så är du ju inne i politiken för att du vill försöka förbättra samhället. Ska jag då vara någon form av megafon för de olika politiska partierna? Absolut inte. Men jag tror att jag har en möjlighet att få några till att hitta till valurnorna genom att göra det lite, lite roligare. Och då är det min uppgift att lyckas med det. Annie Lööf och jag kom i kontakt med varandra för att jag hade skrivit ett Facebook-inlägg på min privata Facebook om så här förändrade 3-12-regler som grejer som påverkar småföretagare. En person på Centerpartiets kansli såg det här, liksom satte oss i kontakt med varandra, vi käkade lunch. Och då sa jag så här, men kan inte du komma hit och så lagar vi käk och så pratar vi liksom om politik. Och betyder det att jag röstar på Centern? Nej, jag har faktiskt aldrig röstat på Centern. Ska jag rösta på dem i år? Kanske det. Och faktum är att jag har ju röstat på Moderaterna sen den dagen jag fick börja rösta. Och det är ju vid det här laget 22 år sedan. Oh my god. I år är jag inte lika säker. Jag tycker det finns en hel del frågor. Och som många andra så känner jag också kanske att det finns inte det där klockrena partiet för just mig. Men det är ju som allt annat här i livet. Du käkar ju en pizza där inte allt är exakt det du vill ha, va. Men det gäller att plocka godbitarna ur och göra den bästa pizzan man kan hitta. Det var genant dålig liknelse. Det vore kul att få in lite mera politik på ett roligt sätt. Inte humoristiskt så, men på ett sätt som är liksom relevant och att vi kan prata om det. Jag vet inte vilka det som kommer att komma hit. Kommer vi få hit fler politiker? På vilket sätt kommer vi att beröra politik framöver? Blir det mycket? Nej, jag vet inte. Men jag vill att vi har det här snacket innan vi drar igång. Kan jag tänka mig att alla partiledare får komma hit och stå och laga mat och snacka politik? Kanske. Alltså, det vore ju kul att få hit Jonas Sjöstedt därför att jag håller så inte med om deras politik. Just därför vore det ju kul att prata med människan, för jag tror inte att han är ond. Jag tror bara att han har en helt annan världsuppfattning än vad jag har. Vore det kul att få hit Jimmy Åkesson. Det vore ju också spännande att höra en sån människa snacka därför att jag tror ju att han tror ju så till fullo på sina idéer. Jag delar inte de åsikterna, men på samma sätt som jag försvarar vår yttrandefrihet så är det ju intressant att höra honom resonera och kanske bemöta en del av det. Även fast jag tror att jag är värdelös retoriker och då skulle jag ju stå mig slätt mot alla politiker ever. Men just runt extrempartierna så finns det också en hotbild som innebär att man riskerar att ha en mängd demonstranter utanför. Och det finns massa sådana saker. Men de övriga etablerade partierna, absolut. Jag kom i kontakt med en statsvetare som jag ska ta ett snack med också. Just om liksom politik och hur vi röstar och hur liksom vi kan göra det mer intressant. Därför att det tar med tusan vår demokratiska skyldighet att gå till valurnorna och rösta. Det är den enda skyldigheten du egentligen har gentemot samhället. Att engagera dig lite i det här en gång vart fjärde år. Därför att om du inte gör det har du heller inte rätten att gå sen och gnälla en massa om att samhället inte är som du vill ha det, va? Man kan också dricka vatten i de här eminenta Coca-Cola-glasen. Link in bio, eller hur det var. Kolla här ska ni få se. Gud säger att jag tryckte på record. Ibland får jag frågan om jag har gjort några dåliga köp i mitt liv. Det här är ju inget dåligt köp. Den här hittade jag i en butik i Stockholm och då var den nedsatt med 30%, vilket är ju rena kapet.
Tills jag kom hem hit och upptäcker att Julia, vem det nu än är, ditt as. Ja, jag antar att det här kommer att gå bort med tiden. Alltid så här halvdeppigt att hitta att det är någon som har ristat grejer i den. Jag förstår för de sänkte priset på den. Pep något precis. Kylen står öppen! Gör någonting! Jag får ju en hel del såna här utskick. Och mycket är ju sådär, va? Det här var riktigt roligt. Min första spontana tanke var så här. En liten mini panettone. Och sen så bara, hej Johan, vi har skräddarsytt den här lådan till dig efter vad vi tror att du skulle gilla. Och vi hoppas att du kommer känna dig helt hemma när du öppnar den. Ja, okej. Okay, fair enough. Choklad, julmust, lakrits. Men framför allt, kaffegeek. Det här är lite roligt, därför att de här heter då Kaffefamiljen. Och när man har gjort den här researchen som de har gjort, då förtjänar man uppmärksammas, onekligen. Kaffet som ligger i lådan är någonting vi har tagit fram för att vi tror att du kommer gilla det. Men vi är självklart att du ska få prova vår tjänst också, bla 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 bla. Kaffegeek. Det här kaffet har en rund och mjuk munkänsla med både smak av nötter och söta toner. Det är alltså ett runt kaffe som har låg syranivå. Vilket är precis det jag gillar. Yay! 30% Colombia Inga Honey, lent krispigt röda frukter, lönnsirap. 70% Brazil Noza Senora, eko, choklad och nötigt. De små lådorna är till för dig att ge bort till en vän. Ah, just det. Och jag fick två små lådor också att ge bort vidare. De har jag faktiskt redan lottat ut till de som följer mig på Patreon. Men nu måste jag ju testa det här kaffet. För grejen är den att det som kaffefamiljen gör, och jag har inte betalt för att säga det här, men jag har fått kaffet gratis. Men det är då att de komponerar kaffe utifrån dina smakpreferenser. Jag tycker att det är kul. Det är kul med specialiseringar. Tar vi då och testa det här då? Ingen mjölk i. Känns ju väldigt ovant, men jag får så mycket skit när jag har mjölk i jämt. Det finns få saker som provocerar folk så mycket som när man säger att det är perfekt grillat, det är krämig äggröra, när det är gott kaffe fast man har mjölk i, och att hamburgaren gärna ska vara genomstekt. Det var görgott. Det här är ett bra morgonkaffe. Ja, vad ska man säga? Jag är en amatör när det kommer till att beskriva hur det smakar. Men välrostat, ingen syra att tala om. Har nästan så smörkola långt bak i gommen i eftersmak. Muggen, ja, just det. Den är 21 år gammal. Det är så länge sedan det var jag gjorde värnplikten på K1. Those were the days. Kaffefamiljen, kul grej. Tack så jättemycket för kaffet. Jag lägger en länk till dem i beskrivningen under filmen. Vi kommer att prata politik några gånger framöver. Hur mycket? Jag vet inte. En fråga som kommer att komma är ju förstås, hur kan du ta ställning för det här och det här partiet? Det gör jag inte. Jag kanske ger dem utrymme, men jag tycker att det är viktigt. Därför att jag tycker att det övriga utrymmet som finns är beklämmande och alldeles för liksom fokuserat på att folk ska bli förbannade på varandra. Och väljarna tycker ännu mer att det känns som att de distanserar sig från politikerna. Och så ska vi ju inte ha det. Det vore också därför kul att höra lite mer från er vad ni vill att jag ska ställa för frågor, om jag nu mot all förmodan skulle stöta på en politiker igen. Hoppas ni tycker att filmen med Annie Lööf som kommer några dagar är bra. Jag hade vansinnigt roligt när hon var här. Det var meningen att vi skulle spela in i så här 30 minuter, men vi stod i 2 timmar. Och det är också därför jag klippte det i två avsnitt, därför att det går inte att hålla det kort helt enkelt. Om ni inte redan prenumererat så gör det.